Sådär, det här är en sån här klassisk fråga. En gardin blev 8 kortare vid första tvätten. Efter tvätten var den 204 cm lång. Hur lång var gardinen före tvätten? Och då har vi det här sambandet här igen då. Att det nya värdet, alltså den nya längden, är detsamma som en förändringsfaktor multiplicerat med den gamla längden. Och här blev gardinen 8 kortare. Så vi tittar på förändringsfaktorn. Nu förkortar jag den som FF. 100% minus 8% är lika med 92% som är detsamma som 0,92. Så förändringsfaktorn är 0,92. Och efter tvätten var den 204 cm lång så det är det nya värdet. Jag vet förändringsfaktorn och då kan jag räkna ut det gamla värdet genom att säga så här. Antag att längden före tvätt är x centimeter. Sådär. Så då tar jag det nya värdet som är 204 och lika med förändringsfaktorn som är 0,92. Multiplicerat med det gamla värdet som är okänt, det är x. Och sen så dividerar jag båda sidorna här med 0,92. Dividera med 0,92. Den och den tar ut varandra och kvar får jag 204 genom 0,92 är lika med x. Så x är lika med den här kvoten, 2,04 dividerat med 0,92. Och det blir 221,73. Så vi får ta och skriva ungefär här. Och så avrundar vi det till hela centimeter. 222 blir det. Det där är en sjua. Och då ska ettan avrundas uppåt till en tvåa. Så svar. Före tvätt. Var gardinen. 222 cm lång.